Idag blir det skosnöredags. Här har jag ett par, eller en av ett par, gamla läderskor som jag hittade på vinden. Det här var mina favoritskor för typ 10 år sedan. De har legat i någon låda och varken sett solljus eller kärlek på ganska länge. Så de var lite torra och hade inga skosnören. Det jag har gjort är att jag har fettat upp dem lite grann med skofett. Och nu ska vi göra skosnören till dessa. Då tänkte jag att vi skulle använda oss av en orange paracordlina. Tror jag kan passa väldigt bra. För att göra detta behöver vi ha tejp, tändare och en liten kniv. Det första jag brukar göra då, det är bara att jag tar en längd så här. Förmodligen lite för lång längd, men det är som en bra start. Tar vi tejpen och sätter runt snöret eller repet så här. Drar av den och bara lindar över det så. Trycker till lite. Sen kapar vi repet i mitten av tejpen. Sådär. Nästa steg, det är att jag vill ta ur kärnan ur det här, för jag vill ha lite mjukare det. Då brukar jag ta ena änden och så trycker man den liksom emot här. Då brukar kärnan dyka upp lite. Det finns den här metallöljetten här. Så om jag försöker trä igenom den här. Ja, titta, nu har jag till och med, här är kärnan lite granna. Det behöver inte göra det, men så kan man i alla fall. Då tar man tag i kärnan och så bara drar man ut den så. Den kan vi slänga. Och sen har vi ett lite mjukare rep. Nästa steg då, det är att liksom trä i detta. Det kan vara lite klurigt, för att jag tror att det här, just det här fallet, så är repet liksom lite bredare egentligen. Men om man knixar lite så ser man att det dyker upp där. Så kan man nypa tag i det. Och sen går man igenom här. Det här beror ju såklart på skomodell. Vi går igenom så och sen så mäter vi så att de är jämnlånga. Och sen tar man den här. Den här har ju väldigt, det är bara 4 stycken hål. Sen ska vi igenom här. Och den sista igenom här. Det gick mycket lättare. Så då har vi det. Så. Och här gäller det då bara, när man har det så här, att bestämma sin längd på skosnörerna. Då har jag förberett lite, så jag har redan gjort en sko här. Och då gör jag bara så att jag i det här fallet tittar hur långt jag gjorde den. Så att jag får lika långa. Då sätter jag handen där så. Ställer vi dem bredvid varandra så. Då vet jag att här har jag det stället på den här. Då tar vi tejpen. Och så gör vi på samma sätt att vi tejpar runt här. Och sen så håller vi upp dem bredvid varandra igen. Så får jag mitt ställe på den här sidan. Och så tejpar vi här. Och återigen kniven. Av med den sidan. Och av med den sidan. Om man vet innan, alltså om man har gjort sin första sko, då kan man ju bara ta ur snöret ur den och mäta så att det andra snöret blir lika långt. Här har vi dem. Nu tar vi tändaren och så värmer vi bara här lite och smälter ihop de här trådarna. Och så värmer vi inte för nära, ska jag försöka göra nu, så att det inte börjar brinna och börjar ryka och lukta äckligt. Ja, så det kom lite rök. Så tar vi den andra. Sen gör man bara så här att vi pillar av den här tejpen som vi har här. Så.
Och så. Ganska smidigt egentligen så har vi gjort oss ett par nya skosnören till ett par gamla skor. Lite coolare snören än original tycker jag. Lite roligare färger. Så, hem och prova nu.